Och tagning två. Vi startar det här projektet för att vi ser idag ett problem med att många webbplatser är otillgängliga. Våra uppdragsgivare brukar ha en idé om att de bör vara tillgängliga. Men de vet inte vad det innebär i praktiken. Vilket gör att då måste vi veta hur man gör. De verktyg som finns idag är väldigt komplicerade. Ja, framförallt är det personer som jobbar med att ta fram webbplatser som designers, strateger men även innehållsmänniskor som kommer att bli hjälpta av att se hur deras egen webbplats uppfattas av en person som har någon form av funktionsnedsättning. Idag så är vi ju exkluderande och det måste vi sluta vara.